Berätta lite om biennalen. Ja, men jag är här med två föreställningar. Och det känns som jag i mitt yrkesliv för första gången ska njuta av det. Jag är här med Trösta jag dig nu. En föreställning som består av fem personer som genomlever olika åldrar. Så jag är här med Lorcas pjäs om teater, Publiken. Som handlar mycket om våra föreställningar om publiken. Och jag jobbar med båda. Så jag har mycket att göra här. Men jag ska njuta för första gången i ett långt yrkesliv. Jag är här med två föreställningar som försvarar teatern.